Dags för filosofisk salong. Jag har bjudit in Louise Bojar Jennes, författare och journalist, och dessutom Kent Vistie, som är präst och satirtecknare. ganska speciell blandning. Får man säga att du är ja. ensam om. Ja, ja, ja Nej, det är nog inte. Men... Och, och var Präst och satirtecknare? Ja, det har vi nog haft. en hel del okay. okay. Ni är båda väldigt välkomna. och Du är aktuell med sista delen i en trilogi. Mm. Mm. Men det är inte det vi ska prata om, utan vi ska prata om de där stora filosofiska frågorna som egentligen varenda människa skulle kunna fundera kring. Det finns ju inga absoluta svar. och Och det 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 är det som är som så bra med det här. Och då tänkte jag att Den första frågan som ni där hemma också gärna kan vara med och fundera kring och filosofera kring vad är mod Ja, Det är en bra fråga. Ja. det är en bra fråga. Ja. Vill du börja? Ja, um, jag har funderat lite grann inför det här programmet då, utan att förbereda mig. särskilt mycket. För mig är mod väldigt mycket en fråga om att en individ vågar gå emot normen eller systemet. Alltså man kan ju prata om mod som att man rycker ut och försöker hindra en bankrånare. å ena sidan. Men ännu viktigare idag tycker jag i det samhälle vi lever är personer som vågar säga det går en, en strömning genom samhället, man ska tycka på ett visst sätt. Men att våga stå upp och säga att tycker inte så, jag håller inte med. om Det och Det är ganska svårt idag, tror jag. Så, inte minst med sociala medier och för unga människor- att våga vara den som säger något annat än den förhärskande uppfattningen. Därför att Det finns en storm av reaktioner som ofta kommer i mm. sociala medier till exempel, mot den som tycker annorlunda. Um, och Genom sociala medier så har mod förvandlats från någonting som kanske är mer i stunden. Alltså någonting händer, man griper in. Så tror jag att det var mycket mer förr. Idag så kan det vara att man sitter ensam på sitt rum framför sin dator men man måste ändå uppamma modet. Och jag tycker ju att Ett av de största problemen i samhället idag är så kallad politisk korrekthet. Alltså Det finns ett rätt sätt att tycka om någonting. Att våga stå emot det, och tycka annat. men också ibland att kanske tycka likadant, mm. som det politiskt korrekta. Att inte vara provokativ av någon sorts inre tvång. Mm. Förstår ni vad jag mm. menar? Mm. Tage som beskriver det väldigt väl i, i hans svenska version av In the mood, som då hette Inte <laughs> Just det, mm. äh, Den är underbar. Ja, men, men, men den, det är det du pratar om också. han, han målar upp scenario då, med, med liksom att modet kan vara att stå i en grupp med nykterister och, och ta sig en, en sup mm. och säga skål. Men mod kan också vara att stå i en grupp med festligt sammanhang och istället dricka mjölk. Då. Eh. Men, men Jag tänker mig någonstans så som vi pratar om mod, så, så är det ett väldigt, väldigt vitt Begrepp från det här liksom då, som kanske skulle uttryckas som hjältemod alltså rädda människor och brinnande hus och, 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 och fånga bovar och så där, eh, till, till de, de mer existentiella modet med, med, med liksom att göra livsavgörande beslut eh, som du kanske inte är säker på konsekvenserna av. Etc. Men jag tänker mig någonstans att, att det är som... Eller det liksom sociala normsystemet då i social media och, det som någonstans blir någon gemensam nämnare av det här vida begreppet mord är ändå att, att det finns ett pris som man möjligtvis får betala. Mm. Eh, oavsett, om alltså du springer in i ett brinnande hus och det är det förenat med en risk. Mm. Eh, ja. Jag tänker faktiskt på den debatt som pågår just nu och som man ser bredare ut i samhället. Att det finns motsatsen. Man vågar inte... Vittna till exempel i en rättegång... Man saknar modet. för att Man väger och tänker att det är ett för ett högt pris mm. trots att det här är så otroligt viktigt för mm. rättssystemet. Vi har ju nu kunnat se en pappa som berättade att han ingrep när en kvinna blev misshandlad. Sen blev, vände sig den här skocken unga killen mot honom. Och sen när det, han vet ju att alla såg det här, som var där. men sen finns det inga vittnen. Men det... Och då tänker jag att det här är ju någonting som är relativt nytt för att rättssystemet har ändå varit så att man dels så ska man ju enligt lag vittna men här är det så många som känner att modet sviker. Mm. Och om det nu är modet som sviker eller om det bara är liksom en, eh, att man överlägger liksom det eventuella priset som finns ja. för detta, att det inte är värt det. Ja, men priset som du tar upp, jag tror ju alltid att... Att visa mod är förknippat med en kostnad. Därför det finns alltid reaktioner och protester som kommer att komma. för den modiga, så att säga, i efterhand. att springa ofta... in i ett brinnande hus för att rädda någon. Nej, men du kan Ta något så enkelt som i en klassrumssituation. Eleven som vågar protestera eller som säger att förstår inte och sen visar det sig att den faktiskt hade en poäng, då blir ju läraren irriterad därför att man har blivit knäppt på näsan. De andra eleverna blir irriterade. Alltså, det är svårt att tänka att mod nödvändigtvis är förknippat med en hjälteroll. Mm. För Så är det ju ofta inte. Nej, inte, men man måste ändå våga vara modig. Ja. Och Det som du tar upp, Malou, mm. alltså det är ju ett, ett fallerande rättssystem där man inte skyddar visselblåsaren, eller angivaren i det här mm. fallet då, anmälaren, vittnet. Ja, för det är eh, och där känner, tycker jag, ja. Ja, men jag tycker att, att det finns en koppling mellan mod och illojalitet som är lite spännande att lyfta fram. Där man måste våga vara illojal. Lojalitet prioriteras väldigt högt. Jag tycker att det är felaktigt många gånger, som inom politiken till exempel, att du ska vara lojal med en hel partilinje eller med ett helt partiprogram, när du kanske känner någonting annat. Alltså vi behöver ledare, menar jag, som tänker mer intellektuellt, frikopplat från gruppen. Att våga säga emot. Det har, har bäring in mot det här som vi kallar för civil då också. Med, med, med eh, Någonstans att leva i... Eller att vara bärare av principer som man inte kan kompromissa med. Eh, och Det genererar ju ett slags mod, tänker jag mig. Mm. Eh, där du egentligen Oavsett vilket pris du kanske får betala så har du egentligen inget val, för du har de här starka, starka drivkrafterna av av de här höga principerna och de höga idealen. Sen tänker jag mig att mod är ju också att våga gå in i sin rädsla och att våga gå in i sin otillräcklighet. Att våga gå in i sin ofullkomlighet. Ja, men Då är man ju att... tillbaka i Tove Det är ingen konst att vara modig om man inte är rädd. Ja. Alltså Att utsätta sig för saker som man är rädd för. Jag har varit rädd hela mitt liv för massa saker. Jag har från att vara en väldigt liten, blyg flicka blivit en större, fortfarande lite, lite mindre rädd flicka. Mm. Men, men äm, Att exponera sig för det man är rädd för det är ju superviktigt för att komma vidare. Det är ju vad beteendeterapi till exempel i stora delar handlar om. Men det man måste händer... utsätta sig. Jag tycker också att det är intressant att... För jag, om man då ändå vänder på det, om man inte går på den här känslan, att gå emot eller följa sin inre känsla av att vara modig, vi säger att man står upp för någonting man står för, utan man håller tillbaka det därför man har dealat med den här risken eller med det här priset. Då undrar jag vad som då händer när man gång på gång går emot känslan som egentligen skulle vara modig, men man är inte modig. Men Det där tror jag vi gör dagligen mm. och det tycker jag är väldigt friskt, att vi väljer våra strider. Alltså Vissa mm. saker låter vi passera, även om det skaver i mm. oss. Och Det är ett sätt att liksom leva tillsammans som människor. Men, men så kommer man ju säkert till någon punkt någon gång där man inte längre kan vara tyst. Även om det så... Eh, nu har vi kanske det inte så i Sverige, men, men internationellt och historiskt i Sverige också så, så, så är det ju människor som, som är villiga att ge upp sina egna liv mm. för att uttrycka en sak eller för Verkligen. att åstadkomma förändring. Eller för att rädda andra människor, har vi ju sett genom historien också. Ja, visst. Mm. Men är det inte viktigt att vara mer förlåtande mot andras rädslor och som lite strängare mot sig själv? Alltså modet att inte avkräva andra ett mod som de mm. kanske inte kan uppmana av orsaker som man själv inte har en aning om. Så inte hålla på att kräva så mycket av gruppen utan istället säga vad kan jag göra? Hur kan jag bidra? Mm. Vad har jag för rädslor som jag kan övervinna själv? Mm. Mm. Det mod, då börjar det likna tvång igen. Om man i en grupp måste göra likadant och vara kaxig... Jag tror att det kan förekomma i gäng till exempel. där inte minst unga män ska bevisa sig för att bli fullt upptagna i ett kollektiv. måste man göra vissa saker som man kanske inte vill göra. Det finns en spännande amerikansk bok som heter Modet att vara sårbar. Där man undersökte människor... Att våga visa att man är sårbar. De människorna var mycket ärligare mot sig själva och hade många gånger ett bättre liv än de som svek sig själva. Mm. Och då var det var just Modet att vara sårbar är att stå och säga att jag klarar inte det här, jag förmår inte det här. Helt enkelt visa upp sin sårbarhet. Och Det kan ju vara tillräckligt svårt. Mm. för nästan Och Det alla krävs människor. mod för att göra mm. det, verkligen. Mm. att visa hur liten, och svag och rädd man är. Mm. Ja. Och Det är bland det... det viktigaste vi kan göra, för då slår vi sönder vår ensamhet. Då känner vi gemenskap, därför att då är det inte bara jag som är rädd. du är också rädd, Du är är också också mm. rädd. rädd, gud var skönt. Då kan man också prata tillsammans. Hur ska vi övervinna de här Men, rädslorna? Ja, och sen på något sätt, som, som vi alla människor, måste relatera till vår... vår eh, rädsla och vår underlåtelse överhuvudtaget. Men vi, vi har väl alla varit i, i situationer där vi vet att här borde jag ha höjt min röst. här mm, borde jag mm. Om det sen är liksom från skolgården på mellanstadiet när det mm. var liksom en mobbingsituation och vi var alldeles tysta. Eh, hur relaterar vi till det och liksom vilka krav ska vi ställa på oss själva? Men det är också en obehaglig känsla att gå omkring med jag kunde ha ingripit, men jag gjorde det inte. Ja. Det är, men, ju, det men, är ju också ett pris. man betalar. Där att man tror jag att det gjorde. är möjligt och viktigt. Att, man pratar ju ofta om esprit alltså att i trappan kommer jag på vad jag borde ha sagt. Mm. Men det är inte för sent att säga någonting även efteråt. Nej. Det tror jag är viktigt att komma ihåg. Mm. Att man inte ska inte slå sig själv i huvudet och säga Varför sa jag inte ifrån? Mm. Ja, ifrån. Ta upp den kontakten. Mm. Gör någonting i efterhand. Man kan faktiskt konfrontera mm. den personen senare och säga Vet vad jag har tänkt på det här. inte mm. känns bra. Sen finns den här svåra situationen som jag tyckte, när mina barn var ute sådär, i den där åldern, sent på nätterna. Och, eh, vi diskuterade väldigt ofta... Eh, John Ron är ett känt fall som ingrep väldigt modigt mot en pojke som blev utsatt och misshandlad och betalade med sitt liv. Mm. och då Vad ska man säga till sina barn? Man ser att en grupp killar står och slår en annan kille och det är en hotfull situation. Ska man då lära sina barn gå in och se till att du hjälper den här killen som ligger på marken? Nej, sa polisen. Gör inte det, utan ställ en bit ifrån och ta mobilen och ring efter polis. Mm. De har säkert vapen. Och det är en ny det är väldigt ny, konstig strategi. situation att lära sig, tycker jag, sina ja. barn. Men jag tror att då hittar i alla fall polisen ett förslag på en mellanväg. Ja, därför väldigt Många människor låtsas inte se och går därifrån, Nej, och det är fekt. Mm. Man måste kunna agera. Sen måste man också vara klok nog att förstå att där våra föräldrar kanske kunde kliva in och vara mm. hjältar och liksom slita isär två som slogs... Alltså det gör man inte då därför det finns knivar det finns vapen. Mm. Um. Men att man fortfarande gör någonting. Mm. Därför jag tror att det är svårt att leva med sig själv. Ja, det är det jag menar. Om en person som i fall till exempel som har hänt i Stockholm där någon blir hjälpsparkad i ett ungdomshänge, det kanske inte var meningen, men det slutade så i alla fall. Då ska du som vittne leva med att du inte gjorde någonting. Mm. Det kan också sätta väldigt djupa spår. Absolut. Så det blir många drabbade i den. Ja. Sen typen tror jag inte att vi ska romantisera människan i dåtiden. Jag är fullständigt övertygad om att man står lika livrädd och handfallen på 800-talet också, mm. eller på 40-talet. Ja, men det man kunde bli mycket... om man ingrep också. Abs för att, för Absolut. Ja, men tror du inte att det fanns... Alltså, det Där håller jag faktiskt inte med. För jag tror att Civilkurage som fenomen har försvunnit i stora delar idag. jämfört med hur det var förr, när samhället var mycket mer naivt. Jag tror faktiskt Det Att, att det var lättare för människor att stå upp. Alltså, hela samhället var så annorlunda. Men tror du när vi... verkligen det? under andra världskriget. Ja, jag, vet, jag försöker inte säga att människan var mer god då men om vi tittar på Sverige, till exempel. När vi renoverade hemma och hittade en gammal tidning i en vägg så stod det så här, handväska borttappad på bussen. Ni som har hittat min handväska, vänligen ring det här numret. Det var en annons i tidningen. Mm. Alltså, vi talar om ett mycket snällare samhälle. Om jag tappar bort min väska på tunnelbanan så inte sätter jag in en annons i Svenskan och tror att faktiskt på allvar att någon ska först Jag har gjort ringa. det och fått, faktiskt flera gånger. Jag har fått tillbaka det varenda gång. Ja, och man ja. lägga, och så att Det ja. finns ju vänliga människor. Ja, och kommer Idag idag lägger du ett inlägg på Facebook. Jag blev av med min handväska. eller jag blev av med min... Nalle på, eller min dotter blev av med sin nalle på Rosendals trädgård. och så sprids det i 10 000 delningar och så är nallen tillbaka. Mm. Men, men, tycker, ni, ni tycker inte alls att samhället har blivit tuffare? Jag tror inte det. Okay. Men, jag det tycker men Jag tycker att det är tufft, men jag ja. tror inte det har blivit... Det är klart att liksom samhället, man pratar idag om den breda aspekten att vissa saker har blivit mycket, mycket tuffare. Mm. Andra saker har blivit mycket mer mänskovänligt eller vad jag ska kalla det då, va? Men vårt förhållande till våld och vår rädsla till våld och vår, våra tillkortakommanden med, med att ta ett ansvar gripa in och betala ett pris med kanske vårt vår egna liv eller vår egna hälsa det tror jag är konstant genom historien. Ja, det är det primitivt? Ja, jag, jag tror vi är tillbaka på grottstadiet. Ja, men jag tror att människan har inte förändrats, vi är likadana. Mm. Men beteendena och normerna har förändrats. Är det inte att det blir större samhällen där anonymiteten det är säkert gör att en stor det blir mycket bit. lättare både ja. att vara feg och att, att vara mindre modig? Oavsett om du eller jag har rätt i den här frågan så är det fortfarande viktigt kontinuerligt att man i ett samhälle pratar om behovet av mod och civilkurage mm. och att vi också har ledare som vågar stå upp med ledare, menar jag. allt från chefer på arbetsplatser politiker, företagsledare, kulturpersonligheter. Att människor vågar ta ställning mm. och inte enbart göra det utifrån en rådande trend eller en politisk korrekthet. utan att man faktiskt vinning, vågar vara obekväm. Ja. Ja, men Det är rätt ovanligt idag, tycker mm, jag. Mm. Kanske vi inte tycker lika här heller. men jo. jag saknar... Mm. Eh, Fler modiga personer. Jag bryr mig inte ett dugg om varifrån på det politiska spektrat de kommer. Därför Det finns bra människor överallt i min övertygelse. Men att människor vågar ställa sig upp och säga: Det här står jag för, det här tror jag på. Mm. Och jag vågar ta en storm av motstånd. Säg emot mig för Guds skull. Mm. Det tycker jag är modigt. Det är ju demokratins grundpelare. Mm. Och det ska vi vara jätterädda om. Ja. Men den hotas vi hela också. tiden. Alltså folk, ja. man, det... man tvivlar ju på ledarskapet. Det är därför vi ser Trump. Men, det är därför men... vi ser Brexit. Men vi har nog alltid haft de här sakerna, fast vi ser dem så tydligt i media. tycker jag. Att Det finns de här tvivlen. Dåliga ledare har alltid funnits och människor som är fegar har alltid funnits. Mm. Frågan är hur man får människor, tycker jag, att inte tillhöra den tysta majoriteten utan faktiskt våga vara modiga. Och Då säger du att man ska ha lite förlåtande inställning till ja, att man vi... kanske inte alltid vågar ingripa. Eller? Nej, men jag, jag framförallt ska man ha en förlåtande inställning till sig själv. Mm. Därför, för att vi, vi väljer våra strider dagligen och vi misslyckas också med att gripa in där vi borde gripa in, där vi vet att vi borde gripa in, men där vi inte är tillräckliga. Mm. I det. Alltså jag har ingen aning. Om jag, jag, kan ju, jag kan ju dagdrömma om att jag är Bruce Willis. Det gör jag rätt ofta. då va? Men, men i ett skarpt läge ute på kvällen med tre, fyra killar som slår en en, en, jag vet inte vad om jag hade hoppat mm. i, jag har ingen aning eller om jag hade liksom börjat gråta och gömma mig i en busk eller om jag hade ringt polisen eller. Men om man vänder du? på steken då och säger något som jag kan tycka är väldigt positivt det är ju när man upplever folkrörelser, alltså proteströrelser som växer fram ur ett djupt känt behov. Man är inte nöjd med ett beslut att lägga ner en skola eller ett bibliotek. Och så plötsligt, ja, men jag är inte ensam, det kommer fler. Vi tycker likadant. Vi vill ha en förändring. Alltså, då blir modet någonting som kan delas i en grupp, alltså att man är fler och det är något att alltså måste, måste börja. och Det är, väl det inte, börja. Men är det då inte det som skapar den här politiska korrektheten som du är lite nej, är, nu till exempel. nej, men Jag tycker att en sakfråga, mod för mig, är också väldigt ofta en fråga om sakfråga eller situation. Mm. Där det handlar om någonting mer än om mig själv. Mm. Det handlar om någonting som berör andra människor. Och Då tycker jag politisk korrekthet det är lite generella, svepande... Man tycker någonting bra, jag är god och inte dålig utan jag är snäll och generös. istället för. Men en rörelse, då menar jag så här, stäng inte vårt bibliotek. Så tycker jag. Och Då tycker du likadant. Kanske. Och du också. Men nu målar vi en skylt. Mm. Nu då är vi en... väl modet den som säger nu jävla stänger mm. vi biblioteket. Det det ja, som... men ni skulle också vara modiga som vågar ställa er ja. bredvid mig. Nu är biblioteket ju inte ja, nej, men jag Om nej, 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 men man har en folkrörelse som säger stäng inte vårt bibliotek mm. och det står 200 människor så är modet att vara den 201 som säger mm. fast vad ska vi med biblioteket till? Ja, men, jag säg det, absolut, det är modigt. Sen får man väl då ta som vanligt med mod att det kommer 140 personer som skriker vi tycker du var fel. Absolut. Mm. Men, men, mm. Men, det det den här med. är det en evighetsdiskussion, eh, naturligtvis. Men eh, mod är framför allt någonting som jag tycker ni ska grunna på lite hemma. För det är, jag vill ändå påstå att man behöver mer civilkurage i livet. Mm. Fler som ställer upp för den som är illa ute, och det är ju mod. Men det var jag tycker så jag fick sista ordet här. Vi går vidare till en fråga som är evighet. Mm. Välkomna tillbaka till min filosofiska salong med Kent Wisti, präst och satirtecknare, aktuell med svartgrund. grund. Mm svatgrunden som då egentligen är en ö i Österbotten uh -huh. i Finland varifrån min, min mamma kom och min mormor och morfar och så, Som Jag återvände till för att skriva den här boken Svartgrundat. Mm. Spännande. Och Louise, Boyer, för er som är som är aktuell med sista delen i sin trilogi. Du får säga också vad den heter. Då. Ja, alltså, hela trilogin heter Motståndstrilogin mm. och sista delen här nu heter Verkans eld. Just det. Men vi ska prata om evighet. Inte evigheten, utan evighet, tänkte jag. Du får du börja. Den här gången. Men evighet ja, men det är ju ett jättespännande begrepp, framför allt för att vi eh, har så dålig koll på den. Och, och, och därför så är fältet men Du är präst, många... du borde väl veta? i evigheten... <laughs> nej, men jag, nej, jag har liksom ingen alls koll på det, men jag kanske har ett, ett språk för det. Men, ja. men det flyter ihop, alla de här... Liksom, vetenskapliga teorierna som vi också är vana vid. Alltså här, här vävs ju filosofin, och na naturvetenskap- och fysiken och allting ihop då, eh, med teologin. Alltså vi människor som lever i tid och i rum eh, kan ju, åtminstone inte jag, jag tror att en fysiker skulle kanske ha lättare för sig att föreställa sig hur en tillvaro skulle vara utan tid. För när jag tänker på evighet så, så tänker jag inte eh, en tid utan början och utan slut. Utan jag tänker eh, avsaknad av tid. Alltså en tillvaro utan tid som vi känner den och utan rum, som vi känner den. Känner vi den, då? Ja, vi relaterar ju till den hela tiden. Någonting som inte ja, jag är tid? Har, jag har, Nej, det gör vi ju inte. Alltså för vi lever i tiden och vi lever i rummet. Mm. Och jag har ett tåg som går lite senare i eftermiddag här och jag ska ta mig till mm. stationen på det. Men det är tid och rum. Men fysiken kan ju liksom formulera en verklighetsbild där tid inte existerar. Till exempel, föreställer man sig att innan big bang så fanns inte tid och då fanns inte rum. Jag tycker Det är roligt att du tar upp rymden. Därför att jag är väldigt intresserad av rymden. Jag har läst astronomi när jag gick på college. Där förenas på något vis gudsbegreppet med fysiken. tycker jag Man ställer sig ju alla de här frågorna. Varifrån, eller vadan och vart hen om man ska vara lite Men alltså Hur uppstod allting och vart tar det vägen? Och Varför är rymden oändlig om den nu är oändlig? Evigheten, vad är det? Tid och rum som går att böja. Och det är väldigt spännande, ja. och det går ihop. Det finns ingen motsättning här som jag ser det- mellan gudsbegreppet och de fysiska, Nej, fysiska lagarna. Utan vi kan för lite, bara ja. vi människor. Bara det att vår, Våra hjärnor kan inte ta in rymdens konstruktion i den omfattning vi nu känner till den. Alltså, vi kan inte förstå antalet eh, galaxer som finns där. Vi kan inte ta in ja. den här storleken. Och det är evighet, ja. när människans hjärna Tar slut och så får vi liksom kasta oss ut i det okända. Jag ja. tycker det är otroligt spännande ja, det är det. och så nyttigt för oss ja. människor som just är så här hela tiden. Inte bara tåget jag ska passa utan allt jag ska åstadkomma i mitt liv och alla åtaganden. Släpp det där! Mm. Tänk lite på evigheten. Då blir det, det är nästan som yoga. Alltså, ett lugn infaller, inträder, menar jag. Mm. I, jag, i jag satt på en begravning och då tänkte jag när, när man ber den här bönen i evigheten, amen. Mm. Då tänkte jag, och Då är det en person som är död, som vi alla tar farväl av. Och då satt jag, vadå är då jag fastnade för det här med evigheten. Vad är det, då egentligen? Mm. Om man nu tror att själen tar någonstans vägen i evigheten eller om man tänker sig det som ju många håller på eller många filmer... Litteratur håller på med latin. Vad händer om du får evigt liv? Och så säger en del, Det vore det värsta mm. som kunde hända. Eller också är det någonting fantastiskt. Jag behöver inte ta farväl. Men här är det ju, för det som du säger, att vi, vi kan inte föreställa oss, vi vet inte. Då är vi ju hänvisade, och det blir som underbart också med, med, med fysiken, så, så är vi ju hänvisade till konsten, poesin, leken, mytologin mm. etc. Och När vi då pratar på en begravning, till exempel mm. Eh, om en tillvaro med Gud i evigheten, så har vi ju liksom historiskt och mytologiskt haft ett bildspråk. Vi har pratat om, om gator av guld och vi har liksom de här klichébilderna av harpor på moln. Och och Knackar på den där porten. Ja, men, man och, får komma in. Och, och det där är ju en lek. Det, mm. det är, ju, ja, det är En trevlig lek. Ja, det, ja det är en trösterik lek. Mm. Eh, åtminstone. Men, men, men jag... För mig, jag nöjer mig gott med att jag vet inte. Men det är ju, nu sätter du ju fingret på tycker jag, det viktigaste. Vi, vi människor, inte minst i västvärlden, lever så kontrollerade liv. Evigheten det är ett sätt att formulera förmågan att släppa kontrollen. -"och säga, Alltså, jag vet inte. Min hjärna förmår inte förstå rymdens storlek -"eller vad som finns där bortom, eller vad som finns bortom döden. Mm. Kan, kan jag förhålla mig till det? Väldigt Många människor har jättesvårt för det. Och Då måste man tror jag, deklarera att man är ateist. eller annat. Att det finns ingen det är ju omöjligt att vara tvärsäker på den saken. Mm. Lika omöjligt som att vara tvärsäker på att det finns en gud. Så att säga. Men, men det här tillståndet av ovisshet det är vi så otroligt dåliga på. som människor. Och Evigheten är ett sätt att beskriva vår ovisshet. Och jag jobbar i alla fall med att försöka lära mig att släppa kontrollen och förhålla mig till allt det jag inte vet och inte kan och inte förstår, och inte inte förstår kan kontrollera. Men, men det, det är du... väldigt lugnande. Mm. på något Ja, sätt. Det, det är det när du beskriver det så. Tycker jag. Men jag tycker också att man hör att vi människor ibland lever som om det inte finns något slut. Ja. Man nämner knappt slutet, man förhåller sig inte riktigt till ett slut. Man, och då kan man ju undra, vad det, är det då så att vi på något sätt vill inbilla oss att det finns någonting evigt bortom slutet. När, när man pratar om klimatet så är det ju de som finns. att nu närmar vi oss ett slut, vi måste liksom se det. Mm. Eh, slut på resurser, slut på, nu är den här dörren stängd och den här har vi stängt. Men jag hör också att det finns en vägrande att acceptera att det finns ett slut också. Mm. Men det finns ju ett slut på allting, så ser tillvaron ut. Eh. Men inte i evigheten? då, då? Nej, men den tillhör ju inte tiden. Så, då, kan så lite... då är den inte i den dimensionen? Nej, det kan äh, ju inte din finnas din har ett slut men jag menar, någon gång så finns ju inte TV4 heller. Va? Oh, <tryck> <tryck> <för> Otänkbart! <tryck> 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 eller GB-glass. Du skriker med eller... i kontrollrummet. Ja. <tryck> ja, men det är klart de gör. Men du vet det här, här gamla... Jag menar, för jag bara, innan ja, du säger ja. så, jag menar inte TV4 nu. Håller du med om att människor väldigt ofta vill inte se att det finns ett slut. inte förhålla sig till ett slut. Ja men Det är ju en jättestor stor existentiell jag dör. fråga. Då går in i evigheten. Är, därför ja. att, att Döden innebär ju också en, en intighet. och Den mm. skrämmer oss, för, för vi känner inte till hur det är att inte finnas. Mm. Och, och Det är ju skitläskigt, givetvis. Då du är ju inne på det här med kontrollen. Ja då, då tror jag det här, du, du pratar med, med kontrollen, därför att när man då ta ställning till evighet med Gud, liksom tillvaron efter döden, där livet så att säga fortsätter så är det ju oftast att man tänker sig att de här bilderna som, har använts som som ligger nära folktron med gator av guld, att man träffar sina anhöriga igen och så som har jättestor själva och tröstande effekt. Och så, att det är de bilderna, den poesin och den leken man tar ställning till. Mm. Men, och, och Det du beskriver är ju det som, som finns i alla religioner, som man kallar mystika upplevelser. Där, där man just har ett medvetande som lämnar tiden och rummet. Eh, och då beskriver De, de säger att ord oh, räcker ju inte till men att man upplever sig vara en del av alltet, eller en del av Gud. Om man så vill. Ja, men, jag kan ta ett exempel från, som jag själv upplevt. Alltså, när min pappa gick bort och jag satt vid hans sida, och jag hade varit rädd under större delen av mitt vuxna liv, och säkert som barn, också för att han skulle försvinna. Mm. Därför att vi stod väldigt nära och Jag tänkte så här, men herregud, tänk om jag kastar mig över hans döda kropp. Tänkte Jag i förväg då, jag visste ju att han skulle dö, mm. eftersom han var gammal och sjuk. Tänk om jag blir hysterisk, om jag inte klarar av den här separationen, smärtan i förlusten. Och så dog min pappa och jag satt med honom, jag berättade honom in i döden, pratade med honom om allt som han älskade i livet, alltså hundar, natur, familjen och så vidare. Och så drog han sitt sista andetag. Och Det var så fascinerande, därför att då och där Paj, Så var han borta. Mm. Alltså det var bara ett skal som låg kvar. kroppen. Du som är präst har säkert varit med om den här typen av situationer. många gånger. Men för mig var Det så enormt stort att det, ble det blev en sån lättnad. Ja, men han är inte längre här. Var han är vet jag inte. Jag tror inte att han är helt och hållet försvunnen. Men det fanns liksom ingen poäng med att kasta sig och börja gråta. Eller, utan det här var bara ett faktum. Mm. Nu var han här, nu finns han inte här längre. Eh, evigheten, var är det? Eh, igen, jag stod vid randen av vad min hjärna förmåde ta in och vad mm. jag kunde ha någon kunskap om. Jag kan inte ha någon kunskap. Jag kan ha teorier om olika saker som, som jag menar att de flesta har på jorden i religiösa rörelser och andra typer av övertygelse. Det här är bara teorier, men vi vet inte. Vi kan inte slå varann i huvudet för att någon vet eller tror fel, tycker jag. Men det var ett sånt fascinerande ögonblick mm. för mig för jag kände att jag stod vid randen av evigheten. På något konstigt sätt? Ja, jag delar absolut den... Eh, jag kan känna igen erfarenheten. så ska Jag säga. Alltså, dels, jag satt också med när min pappa dog. Och då kändes det så. så jag har varit i, i yrket i liknande situationer. Eh, och, och Själv erfaren, men framför allt de, de som också är i rummet är erfaren. Eh, sen skulle jag... jag är, det här som du kallar för teorier. och så. Jag kallar hellre det för, eh, för lek och poesi. Och för, alltså när, när, när man... Uh, det blir så, när man kallar det för teorier. Mm. För, mig, för mig blir det så väldigt intellektuellt och dogmatiskt. Uh, Om man någonstans avkräver en rimlighet av sig själv. I och med att vi inte vet, men vi, vi är fulla av längtan och sorg. och Det är liksom fullt rimligt och helt okej okay att också kasta sig över en, en död kropp och gråta och skrika. Du uttrycker det mycket arg. bättre än jag. Jag tycker precis som du ja. formulerar det nu fast du säger det mycket bättre. Vad jag är arg över är nog religionskrig alltså att människan har nedlåtit sig till att ja, bråka ja. Ja. om ja. vems gud som är mest rätt. Men jag tycker jag, att jag, jag hade en filosof här som hade en dödlig sjukdom mm. och filosoferade kring, han var också attist mm. och filosoferade, finns det ett evigt liv även för den som är attist? Döende var han ju då. Mm. Mm. Och det är en intressant fråga. för att är man till och med en religion, så, så är det ju väldigt mycket det man talar om. Man går, om man ska leva på jorden som en bra människa, så hamnar man i en bättre. Fast är det så? Är det inte bara tittar på Kristendomen, som är den livstidning jag står i, så är den ju väldigt eh, livsnära och talar väldigt väldigt lite om vad som händer efter döden. Paradiset jag ja, men... vet att du är experten, eftersom du är präst, men är det inte så att alla religioner använder i viss mån, livet efter detta, som ett styrmedel. Mm. Å ena sidan kan man Börja. hitta en tröst, å ja. andra sidan... så är Det ett sätt att kontrollera. ett är ju inte religionen i sig, nej, men det är i, inte gudsbygd, utan det är ju prästerna men eller tolkarna. I Sverige tolkarna. var det en kort, kort period i, mitten på, eller i början på 1900-talet med maktstrider etc., som fortfarande har färgat av sig på oss. Mm. Nu är det så himla tråkigt, ja. apropå evigheten och tid, att det här är tid och vi måste sluta <laughs> nu. Har vi inte evig tid här ännu? Vi i detta spännande ah, resumé. Ja. Ni får komma tillbaka och fortsätta. Ja, så gör vi gärna. Ja. Tack så Tack för mycket. Att ni kom. Jättekul att vara här.